Det var kallt, det var mörkt, och på gården brann en eld, där som kalla kunde värma sig invid. Där vid elden satt en man, rädd och kluven i sitt sinn, i hans inre stod en strid. Han beskyldes för att vara det hans hjärta honom sa, men hans läppar hördes vara nekande. När han lyfte ögonen, titta bort mot mästaren, vällde bittra tårar fram. Alla drömmarna försvann, illusionerna dök fram, och ur askan dök det hemska spöket fram. Bävande hans hjärta såg att han ej mer kunde gå på den väg han älskat så. Det finns mer än en idag som är lika trött och svag, som vi läser om att Petrus en gång var. Ingen kan så helt undgå att i livet smaka på den tribut som synden tar. Men i Bibeln får vi svar på vårt hjärtas bittra kvar, ty där står om en som seger vunnit har. Det var han som en gång dog, men som upp ur graven stod, och som hälsar till sitt barn. Hälsa den, särskilt den som misslyckats gång på gång, men som ändå i sitt hjärta älskar mig. Jag är med dig alla dag, reser dig ur nederlag, gör dig stark fast du är svag. Petrus blev den han blev, vi kan läsa i hans brev hur hans nya styrka ut i Herren var. Det är likadant för dig, glöm ej att han älskar dig, så en hälsning till dig har. Res dig upp, må var stark, med en Gud som gett dig allt, som i sonen skänkt oss himlens ärlighet. Det var blodet på ett kors som blev räddningen för oss, denna seger för evighet. Hälsa dem, särskilt dem som misslyckats gång på gång, men som ändå hjärta älskar mig. Jag är med dig alla dag, reser dig ur nederlag, gör dig stark fast du är svag. Hälsa den, särskilt den som misslyckas gång på gång, men som ändå i sitt hjärta älskar mig. Jag är med.